Yusuf Kiswani är en driven kille med höga mål. Han drömmer om att bli en av världens mest framgångsrika ledare. Han vill jobba i världsledande organisationer i hopp om att förändra världen till det bättre. Välkommen Yusuf. Jag kommer ihåg att det en gång var en kille. Den här killen hette Paulo. Han var ute med sina vänner på skolan och spelade fotboll. Han råkade skjuta bollen på ett fönster. Fönstret gick sönder och där satt han i hörnet besviken, ledsen och sårad. Och hans vänner, där stod vi runt omkring och försökte berätta att det han gjorde inte var meningen. Dagen efter så var detta med i tidningen. Och där kom han ut skuttande och hoppande och var glad för första gången fått uppmärksamhet. Det är mitt namn som står där, massförstörelse på dagen. Veckan efter så hade den här killen krossat 7 fönster. För att han efterliknade det media hade sagt att han var. Kriminell. Och det slutade inte där. För att nu var det här området kriminellt dömt. Det var stämplat och där fortsatte det. Området som hette Dalen fortsatte att begå kriminalitet, krossa fönster, gängbråk. Det var inte så från början. Det var inte på grund av brist på pengar. Utan det var deras väg in i samhället. Att för första gången ha fått uppmärksamhet. De hade allting. Här i Sverige har vi allting. Och vi till viss del uppskattade. Men när det kommer till uppmärksamheten, det fortsätter. Där vi fortsätter att utveckla den uppmärksamheten vi fick. Och jag kommer ihåg att efter många år så blev det att alla som bodde i detta område aldrig kommer bli någonting. Det var så här. Området är kriminellt. Och that's it. Så att alla som bor i det området, oavsett hur mycket kunskap de har, oavsett hur duktiga de är på fotboll, oavsett hur mycket matte de kan, så är de ifrån Dalhem. Okay. Men jag bodde också på Dalhem. Och jag är född där. Och uppväxt där. Precis som alla andra. Och precis som alla andra står jag emot den här informationen som sa de som kommer här kommer aldrig bli någonting. Idag så står jag här. Kollar på mig själv. Och säger att det var omöjligt att jag skulle stå här. Men ändå så står jag här. Ändå har jag 2 projekt igång. 2 företag. Men de sa att det var omöjligt. Och det fick mig att tänka på en annan grej. Att de sa att det var en annan sak som var omöjlig när jag gick i 1:an. Och då, jag kommer ihåg att jag satt där. Att du sa, yes, jag ska bli Superman. Nej, man hade kunnat gå runt med röda kalsonger över dina blåa byxor och ha mattor på ryggen och flyga. Men de förstod inte att det var att det inte var det jag var ute efter, att ha röda kalsonger på mina blåa byxor. Utan det var det här adrenalinkicken jag fick av att se en glädje i någon annans ansikte efter jag hade räddat honom eller henne. Det var det här jag ville bli. Och nej, det är omöjligt. Och det fortsatte. Omöjligt, 1:an, 2:an. När jag sa det i 5:an, då var jag dum i huvudet. När jag sa det i 6:an så funkar det inte alls. Och sedan försvann min dröm. Så fort det kom upp i Tinder så började målet eller drömmen försvinna. Och jag ville bli Superman. Och efter att ha startat 2 projekt som hjälper både ungdomar i Helsingborg idag och förhoppningsvis kommer hjälpa ungdomar runt om i hela Sverige. Och ett annat projekt som hjälper barn, människor i Afrikahornet att ha mat på bordet varje dag. Då anser jag mig själv som Superman eftersom jag hjälper människor. Så att det de en gång sa var omöjligt har jag möjlighet. Så tack för mig. Yusuf Superman Kiswani.